Vaxtarnäsgymnasiet är unikt beläget i ett eget naturområde utanför Södertälje. Här finns tillgång till vacker skog, eljusspår och den badvänliga sjön Vällingen. Det tar inte mer än 15 minuter att ta bussen som är anpassad efter skoldagarna ifrån Södertälje eller Nykvarn. Drygt 200 elever studerar idag på skolan och stämningen är kamratlig. Här får eleverna möjlighet att odla sitt fritidsintresse på skoltid och som elev kan du välja mellan textil och design, idrott och hälsa, kock och bagare, odling och trädgårdsdesign eller gymnasiesärskolan. Textil- och designprogrammet på Vaxtarnäsgymnasiet ger dig en kreativ utmaning i kombination med en gedigen utbildning. Här får du möjlighet att skaffa dig en bred hantverksteknisk repertoar samtidigt som det estetiska uttrycket för din personliga touch ger stort utrymme under utbildningen. För att stärka ditt eget uttryck och stimulera dig i skapandeprocessen för vi ett nära samarbete med branschen. Vi vill fånga upp gedigen praktisk erfarenhet i kombination med nyskapande idéer. Och din utbildning stärks därför genom vårt branschråd med representanter ifrån såväl näringslivet som från högskola. På Vaxtarnäsgymnasiet erbjuds du den ultimata miljön för att studera idrott och hälsa. Här får du yrkesutgången personlig tränare samtidigt som du kan få grundläggande högskolebehörighet. För dig som vill lägga mer tid på din idrott har vi tre alternativ. Dels har vi 9-utbildningarna ishockey och beachvolleyboll. Dels kan du utöva innebandy i vår lokala profil. Vaxtarnäs gymnasieprogram till kock och bagare är en av branschen önskad utbildning och vi anlitar de bästa arbetsplatserna när du ska ut på praktik. Det är en lärlingsutbildning, vilket innebär att halva din studietid är på olika restauranger och bagerier där vi har ett nära samarbete med din handledare. Vaxtarnäs fristående gymnasiesärskola erbjuder en 4-årig nationell utbildning. Speciallärare och 2 lärarresurser har huvudansvaret för klassen och i karaktärsämnena undervisar ordinarie lärare på skolan. Vårt nystartade trädgårdsprogram erbjuder en såväl praktisk som kreativ bas för dig som vill lära dig odla, designa, anlägga och sköta trädgårdar samt hantera de maskiner som används och mycket mer. Vaxtarnäsgymnasiet med sina 5 olika program erbjuder genom sitt läge och sitt elevantal en intim och kreativ miljö. Vi har ett engagerande socialt klimat och har en genomgående plan för hela året som relations- och sammanhangsskapande med speciella dagar och traditioner. Skolmaten är en höjdpunkt och dens kvalitet prioriteras högt och är gratis för alla. Vaxtarnäs har riksintag och erbjuder även 60 internatplatser. Under kvällarna har vi 2 vuxna jourer anställda på internatet. Jourerna hjälper till med studiestöd och ordnar aktiviteter. Hela skolan är öppen till 22 så att du kan till exempel låna en bok eller använda gymmet. Välkommen till Vaxtarnäs gymnasiet.